Ja, den sparar jag, den sparar jag. Men alltså, vad fuck. Första som händer är att han blir överkörd är tåg och dör. Ja, skitlar om blir överkörd. Tåget. Tank där borta, va? Ja, det är en tank. Bravo. Mm. Jag är strax bakom. Nej, det kommer inte komma. En träff. Två tanks. Oj, en högre. Oh, jag lagar bakom. Ja, gör det. Två sekunder så gör jag nära. Jag åker under tunneln. Nej, jag slår sönder den. Den är i mitten. Tank mitten. En tank Charlie just nu. Många går över i Torpen. Ingen har tagit det. Gå en. Order. Det är Benny som får göra det. Ja, oh, han har kört förbi den, ja. Tank fram. Vi har tank i nära. Ja, jag vet. Jag sa det. Sa det. Var är den dog jag? Laga bakom. Fram lite. Ja, det är ute så. De fan tar jag vägen. Han backar. Nej, det där. Se dem. Jag lagar bara. Jag lagar bara. Ja, gör det. Sander. Vi har killar bakom oss. Ja, okej. Mer och svart. Rar. Fick jag. Sand. Bakom. Laga. Laga istället. Vänd. Till tank. Så där, ungefär samma ställe. Så det ska vara... Wow, många på Echo nu. Många på Echo nu. Ja, men tank rakt fram. Tank. Ja, jag lagar bakom. Lagar bakom, lagar bakom. Det är direkt precis bakom dig. 50, hälsa. Ja, jag måste jaga. Disabled. Lagar bakom igen. Backa när du kan, så är jag nära 30 meter. Är det lugnt här, eller ska jag hoppa in? Nej, det är lugnt. Jag har dem. Gastors, gastors. Vänta. Vi kan hoppa in Hans, vi har Wally på oss. Ja, inne. Höger. Rakt bakom. C4 över. Långt bakom. C4. Smokar i oss. Två. Jag backar lite, väntar på smoke. Jag får fortfarande fart på isen, Jerry. Harry, jävlar! Ja, jag står kvar här. Bara laga. Vänta. Men jag parerar Wally. Du behöver inte hoppa ut. Det är lugnt. Nej, exakt. Du... Bättre om du stannar inne. Jag får fylla upp då. Det är lugnt, du bara stannar ute. Jag kör lite långsamt bara. Så. Jag är tank på B nu. Kom inte över den här jävla skiten. Oh, helvete. Där var han. Vänster. Fick jag han. Jag backar. Det är väldigt hett här. Jättehett här. Nej, kunskboll. Oh. Jag fick det Sander åtminstone. Shit kolla, också. Kolla våra poäng. Eller KD. 11-1, båda två.
Jag åker lite på delt. Timer. Ammo. Säkert dödar. Ja, det här är ju definitivt en av de bästa runderna. Ah. Jag står standby på Echo här. Ja, jag spammar. Kvar. Jag spammar den. Kan vara lite kvar då. En tank på vänster sida. Jag såg det också. Är det bra? Mm. Det? Ja, det är bra. Vill du gå Dracula eller? Jag åker väl Dracula tror jag. Det är tank på Charlie så jag tror det är bäst. Jag 12, jag möter... Du, och höger om er precis nu så hade ni en dörr. Ja, jag väntar in. Tåg på väg. Transporten är inte jävligt bra. Nej, jag tror det över. Här då. Nej, inte så! Vänster. Ja, det blir bra det blir. Kan laga här. Men det ska vara någon bak till vänster. Ja, du fick... kan laga. Jag kan nu... ja, bra. Inne. Ja, det är en inflytt som skjuter på mig här precis. Right objective Delta has been neutralized. Där, du vänster nu. Och det här, så. Döda. Jag är rätt skadad skulle jag tro. Hasse, om du har tid kan du laga mig. Ja, men gör det. Laga honom. Var du? Jajamän. Tackar. Ja, okej. Vi åker... Alfa. Charlie tror jag, för det är två tankar. Men alltså, till vänster. Nej, fan. Kom ingenstans. Charlie istället. På tank här. Vi kommer här. Vi har fast objektiv Delta. Vi måste ta med lite här. Nu måste vi där. Ja, ifall vi kommer till er nu. C, förlåt. Tank är döda. Nära, nära. Oh. Ja, jag blockar. Backa. Nej, backa. Nej, det var. Jag fick hans sköt där. Ja, jag måste laga här Hans. Okej, vi går Dracula så vänta jag in. Är du i film? Vi får gå i. Nej. Det kommer Jeep här nu också. Ja, där är fyrhjulig. Oj, förlåt. Ja, går vi Dracula då. Kommer det över här? Ska vi se. Ja. Där går det. Fickan. Jag backar lite. Kan Velvet komma in? Attack this objective! Nej, vi kör över här. Nej, det är helt roligt. Nu är vi. Ja, lugn. Tåg inkommande också. Ja, på byggnaden. På byggnaden var den. Där står hela. Bakom eventuellt. Det är så... Nej, det var...
Jo, där. Där var han. Han flög. Waters? Ja. Ja, bra, gå mot Bravo, gå mot Bravo. Ja, tank till höger om dig. Höger, bara exakt. Bakom tåget. Ja, han är fallit sina rälsen. Han försöker gå runt, tror jag. Ja, jag gillar. Han är till höger om dig. På spåret nu. På spåret? Okej. Okay. Ja, gå höger upp. Ja, där är han. Över spåret där. Nej, det är två i. Det var två i. Ja, det var en som... Ja, det var två i. Ja, det var den som spån och hoppade ut. En annan som spån och hoppade ut. Vänster. Ja, jag ser. Det är dumt att lägga en insen. Gör det där nu. Lägger vi en lite längre fram istället. Ja! Vad var det? Är du på mig nu? Hel. Jag satt. Så. Nej, fan gör du det? Nej, vänta lite. Vänta. Gör du? Vänster. Oh. 86 counters kill. Ja, bra. Du har ingen kryssningsmissil i alla fall. Ja, vi har den. Kör. Nej, ja, jag bara kollar, bara tänker lite. Ja, Charlie då. Vad är lättast? Kado. Fick det någon tank där borta innan också, men den kanske är borta nu. Ja, jag tror det. Jag kör lite långsamt. Jag kommer en tank från mig nu. En tank kommer det. Från mig, ja. Han backar tillbaka. Nej, ni får väg. Jag vill se vad... Han går över till bra. Han går över spåren nu. Ska du köka? Lilla snigel aktade. Se ut för tåg nu, men det är nog... Ja, men det är mer problem för honom än för mig. Ja, det är sant. Höger och mer. Dra fram nu. Nina. Massor. Backar här. Inte värt det. Oh! Kör mot Charlie, men jag börjar backa lite långt. Jag stannar, ja. Jag stannar. Jag lagar. Jag är full. Är du? På vad då? Luft. Tank vänster. Bakom fundamentet. Ja, precis här. Kommer... Ser jag då? Han kommer bakom. Långa bakom. Backa, stopp! Oh, Rolf kör över mig. Typiskt. Ja, han dog i alla fall. Lagning. Eller full. Hel nu. Inne. Charlie då, på Echo. Bra, vi går ner. Ja. Vi går Echo då. Echo åker ner också. Ja, exakt. Order dit då. Nu ska ett Echo gå ner och vår tank bara åker förbi. Ja, där. Count
Behöver lagning och backar. Höger tror jag det är folk. Ja, där borta. Bakom den där... Ja, skicka dig vägen liksom. Gör du det? Vänster om er. Kryssning nere. Vänta, en sekund, jag ska bara. Men jag kan gå fram. We've utilized objective Bravo. For you. C4, på mig. C4, ta honom, ta honom, fan. Jag passar under tanken. Men jag förväntar mig has. Jag tar honom, tror jag. Nej, han kom för nära. Han kom för nära och jag fick inte ner pipan tillräckligt långt ner. Jag har såna ammo dudes. Ja, ammo. Ska vi inte klaga rent engelskt? Perfekt. Nej, det var en annan får göra det. Satte du timer? Nej. Tycker ni Lang Kang? Outbreak. Outbreak, ja. Ja. Lakta bara så du spanar på välvet där. Han står precis på spanplatsen för Elkjöld Tank. Får jag vara den eller? Bra. Fan, jag är utvecklad. Kommer in nu. Ja, jag gör så här på dig. Jag droppar ammo. Perfekt. Ja, du är ammo nu. Ja, men det är lika bra. Han behöver ammo ibland. Så jag droppar ammo så kan han få en ny idé bort om den dör. Är det cruisen hela C, va? Ja, jag tror fan det. Ja, det är det. Ja, nu är jag. Oof, Jesus. Åh, jäklar, hör du? Som pushar igenom. Tank? Ja, fel nu! Eller... Jag bara väntar på tanken. Undra tank. Den är där på höger sidan där. Ja, precis. Ja, mobility hit. Det är säkert skitmånga här dock. Fel. Jag rushar tanken. Vi behöver lagning. Jag är rakt fram också. Är vi helt? Nu är vi inte helt. Så. Helt. Vad fan är tanken? Inte helt. Backa snabbt. Nej, jag missade tanken. Han köpte på mig. Vi är bort mot flaggen. Åh, jävlar. Akta C4 här höger. Håll koll höger. Ja, flera. Och kampen är där borta vid sista byggnaden var last. Bakom höger. Mycket bra. Då. Oh. En till. Jag är high value target. Niar. Jagar. Ja, men. Jag är skapligt här då. Jag åker tillbaka. Kommer in nu, infanteri. Vänster, höger kanten där. Skicka en där. Och han... Listen up! We've just fired a
Bara skicka på där, där i hörnet. Ja. Tank. Den har jag. Överlagning. Hel. Tanken är på mig. Oj, det är mycket skit på er. Nej, för mycket. Det var bra. Jag ställt för länge bak. Ställt. Det är tusiga. Sjukt. Ja, någon fick... De har inte fått mig ännu för jag tog en kill me command. De har en beacon på Echo. Den är nog borta nu. Nej, han är kvar. Jag spottar nu. Två tanks går in mot Charlie. Nej. Ska de? Muslimen. Nej. Beacon är kvar här eller? Nej. Kommer att vara med i en video jag ska göra. Jag kör bara ut där. 3, 2, 1. Ja, vi är uppe. Ja, men... Går vi E och D där? Mycket kommer på stigen. Ja, jag ser. Folk fortfarande kvar där. Oj, då är vem som är nu? Är död. Är du beredd, Hans? Om vi ska stå här eller om man kör, vi kör fram. Åh, mycket folk här. Jag lagar nog en tank fri bakom muren där. Kommer det ut här. Lägg en i öppningen istället, Hans. I öppningen här så de inte kan komma ut. Tank. Fick du in en träff? Ja. Jag lagar bakom. Hej! Den är död. Tank död. Vad framför du? Ja, bra. Kör för långt fram här. Oj, nu tappar Charlie. Eller Echo. Sjukt många här. Och så får du båda. Men jag fick en. Enda var en död. Jag fick en också. Den enda var en död. Oh. Här. Där försvann Penny. Sa jag inget? Kruss på väg ner. Det är våran som slänger kruss, eller? Nej. Jag väntar här lite. Ja, det är det. Assist counters kill 98. Jävla typiskt. Ja, de har en massa folk där... framför... Bra gullningar. Ja, det är där borta. Här ska de ha lite den där fickan här. De är kvar. Nej. Hade du väl... Alfa då. Push. Kör lite. Fan,
fan, alltså Wall-E på den här, Wall-E är perfekt på den banan. Ja. Det är fan sjukt underskattat. Hej, jag tycker att Hasse ska köra med Fire Extinguisher också när ni... Det blir så bökigt om på Switch jag håller på. Ja, får ni in rutinen så... Nej. Ja, vi har en. De här rutinerna vi har är ju... Sjukt många... Jag är med nu. Om du backar, så... Här var han. Ja, jag såg vart han. Det kommer rar in nu också. Vad fan? Destroyed! Ja, perfekt. Den där är skitbra. Kommer en spawn. Nej, förlåt. Den såg det. Hi. Tank vänster. Vänta. Här tar han. Missar han oss? Laga Hans. Ja, lagar du så... Nej. Nej. 17 kill streak. Åh jävlar. Kolla poängmässigt. Ja, jag vet. Nästan 20 000 här. Det är löjligt alltså. Ändå var jag typ markerat halva då. Ja, jag har varit 10-15 minuter har jag varit markerad som high value target.